kul om jag typ kom in så här med jackan och så bara slängde av den liksom. Så här då. Men ska jag kolla in i kameran ibland också? Detaljerna. Såklart. Du kanske bara kan berätta om den här natten som förändrade ditt liv. Yes. Jag hade en dröm där jag fick se en man som spred kärlek med sitt hjärta. Jag ser människor gå på ett torg och en man som går där då med sin stav och han har skägget. Och från hans hjärta så kommer det som strålar. Det ser ungefär ut som ljus eller som eld. Och det liksom berör människorna runt omkring. Det som landar på deras huvuden på något sätt. Det ser jättevackert ut. Hans hjärta är så fint. Han är så fylld av kraft, kärlek, närvaro. Och jag ser liksom att det där är meningen med livet. Det där är vad jag alltid längtat efter att ha. Den där djupheten, närheten till Gud, till kärleken, till allting. Och jag bara kände sån där vill jag vara. Jag vill vara som han. Ursäkta, jag vill bara säga till dig att Jesus älskar dig. Han älskar dig. Jag vill bara hälsa er att en riktigt trevlig dag och att Gud välsigne er. Grabbar, har ni hört att Jesus älskar er sjukt mycket? Nej, men vill ni ha en bön? Du kan be för mig, men det får gå snabbt då. Ja. Får jag lägga handen på den? Fader, Gud, pappa, Jesus, tack för att du älskar Emil. Du ser situationen han är i, vad den är, herre. Så jag bara ber välsignelse över honom, herre. Jag ber om ekonomi ska gå bra, Jesus. Att det ska vara kunder som är här. Att de ska känna en frid och ett välbehag när de går in här, Jesus. Får vi komma och köra en låt för er här? Ja? Det är viktigt liksom när man lever för Jesus är att alltid vara redo på allt. En sovsäck, liggunderlag, en upplåsbar båt. Alltså man kan ju bara dra. Jag behöver inte lägga in grejer i bil. Jag kan bara dra iväg någonstans som är på missionsresor eller någonting. Jag behöver inte vara beroende av att folk fixar boende och sånt. Här har jag till exempel sån här tändstål så jag kan ge upp eld. Här har jag såna här ljusslingor då som jag tänker sätta in i bilen. Sen ska jag skriva Jesus loves you. Så ska jag ha ett nice kors här. Liksom bara strålar. Det ska vara... Just one day in your courts. It's better than a thousand elsewhere. Jag var 23, barre. Alltså jag var 23 år. Och så är man där i livet där man liksom... Jag frågar Gud, liksom, Gud, vad ska jag göra med mitt liv och vad vill du att jag ska göra med mitt liv och sånt. Ja, och sen så helt plötsligt, så bara från ingenstans, så bara hade jag en sån enorm glädje. Alltså en sån riktig glädje, bara wow! Jag ska sticka till Örkelljunga, jag ska köra buss. Det var liksom en jättestor glädje som bara kom alltså, i mitt hjärta, bara så. Men jag vågade inte först, för grejen var att det var så många runt omkring mig som sa så här bara... Nej, du borde sticka och skaffa dig en universitetsutbildning. Du borde göra det här och du borde inte... Varför ska du till Örkelljunga? För det är så här liten håla liksom. Och varför ska du köra buss där? Och, alltså så massa sådana här grejer från folk liksom runt omkring som var nära mig.
Och det fick mig liksom att börja tvivla liksom, att jag bara, det kanske inte är så bra. Och sen ses till slut så bara efter det, 1,5 år, så jag bara, nej, jag klarar inte det här längre, jag måste dra. Och bara stack hit. Så när jag kom hit så bara öppnades dörren för massa häftiga, roliga saker. Yes, Mr. Nils. Ja. På bussen så predikade jag i mikrofonen när jag berättade för människor Jesus älskar dem. Jag fick be för massa människor som sa i alla fall att de blev helade liksom från olika grejer. Det var flera hundra människor som hörde mig prata i mikrofonen om Jesus. Men det var bara 2 som skrev in och klagade då. Bara, men får busschaufförerna göra så här? Så då sa min chef till mig första gången. Och så jag bara, okej. Men så kunde jag inte hålla mig, så jag fortsatte. Så jag sa till mig andra gången, vi vill ha kvar dig liksom, men snälla sluta prata med Jesus. För jag bara... Så jag fick aldrig sparken eller någonting heller, det var så himla kul. Men de försökte få mig att inte prata med Jesus, men det gick inte så bra. Är det en epa? Ja, de kör in där. Ska vi köra? Vi kör efter dem. Vad kan hända? Vad är det värsta som kan hända? Måste chansa här i livet. Kör upp bredvid. Tjo! Hur är läget? Hur är läget? Han tycker nog att jag är jätteskumma. Nej, han var glad. Jag har fri. Ja, men alltså, vad är det värsta som kan hända? Jag har fri. Liksom? Jag har faktiskt fri då. I värsta fall så säger de, varför följer ni efter det? Så förklarar vi bara. Ja. Och sen är det glunk liksom. De verkar ha parkerat här. Ja, de parkerar. Så vi kan ställa oss och snacka. Ja, de står här. Tack Jesus. Kommer de och bara... Tack Jesus för styrka. Tack Jesus för allting. Ja. Amen. Jag lovar er att jag tittar ut över hjältar. Alltså jag tittar ut över riktiga heroes. Absolut. Ni kommer förändra världen. Alltså. Bara ni vill. Det lilla ni gör, alltså, det kan sätta ringar på vatten. Ni har ingen aning. Ni växer nu. Ni har hela framtiden framför er förhoppningsvis. Och grejen är att om du inte vill tro på Jesus, så bara tro på det som jag sa om att ta hand om varandra. Ja. Och inte låta mörkret drabba er som finns runt omkring, som syns på sociala medier. Det är bra. Vi slår det mörkret i väg. Vi slår det mörkret i väg. I just gave you all of my heart and yes, I just gave you all of my heart and I never took it back. Jag hoppas de uppskattar det i alla fall. Det känns ju ändå som att de står kvar liksom. Ja. Men strunt samma, vi bara ger liksom vad vi har. Vi har inget annat att ge, vi har inget annat att göra för kvällarna. Det kan väl lika väl dra och göra det här liksom. No life! Nu ska jag... Grabbar! Är det bra när eller? Vad gör ni ikväll då? Ni bara chillar runt. Vill ni bli filmare? Okej. 3, 2, 1, kör! Det är bas i det. Men om ni ska säga, vad är liksom meningen med livet? Vad skulle ni säga? Och ha så kul man bara kan innan det. Vara social skulle jag säga. Träffa folk. Så bara hänga med gött folk liksom och bara leva livet. Det ska inte bara vara jobba, gå och lägga sig, vakna, jobba, gå och lägga sig, vakna. Man ska kunna ha kul och slå skit. Jag fattar. Annars blir livet så meningslöst. Liksom man måste kunna leva livet. Jag menar, om det bara är jag kanske sånt, när jag liksom gör sånt. Alltså att det, liksom, det är kul för en stund och sen sover man. Och sen när man vaknar igen så bara, är man där igen och bara, nu vill jag hitta på något igen. För jag är så uttråkad. Det blir ju typ så, fast även inte, för du minns ju ändå gårdagen. Liksom, du tänker att jag hade kul igår, liksom, att man vill uppleva det igen. Man lever lite på gårdagen. Den hänger kvar, känslan. Ja. Sen ibland så kan man också vilja ha lite adrenalinkick och sånt. Alltså, det gör så jättemycket. Men du känner inte liksom att det är en evig cykel av att bara liksom göra saker och sen imorgon ha det igen? Liksom. Inte direkt, för det finns så pass mycket du kan hitta på. Så att, det blir ändå alltid något någorlunda nytt varje dag. Men hallå, grabbar.
Kan inte jag, Oskar, få be för er gång? Är det någon av er som typ har nyligen skadat eller ont någonstans eller så här? Jag bröt tån för 2 år sedan. För 2 år sedan? Jag smällde min polare sepa i träd. Ja, men vi tar en sak i taget, ja, så att vi inte glömmer bort någonting. Ja, ja, men då börjar vi med dig. Ja. Får vi lägga händerna på dig? Ja, det är inget farligt. Vi bara brukar alltid fråga, för det är ändå en grej man liksom ska fråga. Ja, men Jesus, vi bara be för Sebastian, var det va? Ja. Att han bara ska få bli totalt helad, Jesus, där han krockade i Jesu namn. Att han ska få bli totalt helad. Jesus, vi bara be för honom i Jesu namn, Herre. Jag jag ber att han ska, att du ska ge hans hjärta det han behöver. Mm. Får vi be för det också? Vad ska vi be? Ja. Vad vill du att du ska be för? Jag vet inte. Nej. Är det något i ditt liv som du känner, men det här hade jag liksom... Jag behöver en moppe till sommaren. Jag sparar till det. Så att jag får ihop pengarna. Ja, okej. Okay. Men gött. Men då bara... Får vi lägga henne från? Okej. Okay. Ja, Jesus, jag vill tacka dig för Duccio. Jag vill bara välsigna honom i ditt namn, Herre. Och jag vill att han ska liksom känna att han får ihop till den här moppen till sommaren. Så han känner att han kan åka runt där i badkorsen liksom, tänker jag. Och bara liksom ha det gött i sommar liksom. Amen. Ja, Jesus älskar dig så fett mycket alltså. Ja. Det är så sant, Duccio. Han älskar dig så mycket alltså. Du är så värdefull, du är dyrbar, du är älskad. Är mannen, du har en framtid, du har ett hopp. Alltså, han har planer för dig alltså. Ja. Ditt liv är så mycket mer än vad du kan tro själv. Alltså, jag lovar dig. Mm. Så är det, va? Ja. Fick vi be för dig också? Nej, det är inte. Ja. Är det okej, helt okej? Ta hand om er, grabbar. Ta riktigt bra hand om er. Vi ses, okej? Okej. Vi bara älskade dem och det var gott och de kände som att de tyckte om oss också. Och det är liksom där är summan av kardemumman alltså. Yeah. Där är livets mening. Nej, men alltså, ja, så gött. Alltså, det är så gött. Alltså, Tack Jesus, rädda hela världen. Kommer rädda hem oss hela vägen. För den som sitter helt ensam, inte vet vad kommer hända. Vi slår det, vi slår det, vi slår det mörkret i väg. Man kan kalla det för radikala kristna. Alltså, om jag tar den syftet, det går till roten, vad är att vara Kristus lik? Så gott, alltså liksom efter allt man kan liksom. Ja, då är jag radikal kristen. Jag gillar ordet radikal, för att för mig när jag tänker på radikal, då tänker jag på någon som är så här, det är liksom power, det är liksom all in, let's go liksom. Och det tycker jag är nice, för jag gillar att köra all in, jag gillar att gå all in, jag gillar att köra power, jag gillar att köra all in. Alltså det ska bara vara maxat liksom, jag gillar det, det tycker jag är nice, jag är inte rädd för det. Vi gör det här, vi drar ut och träffar folk, för Gud har liksom väckt en längtan i oss att få vara förebilder och att få liksom visa på något ljusare för de här människorna. Men alltså ungdomarna vi möter, om vi snackar om Jesus, de bara, nice, typ Jesus, ja. De är som blanka blad liksom. Mm. Äldre generationer, det känns som att jag vet ju inte själv, jag har ju bara hört att det har varit massa stories på nyheterna och kristna och sekter och hit och dit, och det blir liksom så det äldre generation ibland när man säger Jesus, eller när man snackar så här, säger alla bara så här, jättetrevligt allting, och sen bara nämner man namnet Jesus och bara ser man hur det mörknar mörknar för ögonen och så bara springer de därifrån typ. Eller så försöker de vara artiga och bara typ, ja men det är väl kul för dig, men jag måste gå. ja, oj, nu ringde Matte så klockan. Det kan man märka också, det är lite kul faktiskt. Men alltså, så jag fattar ju att folk har blivit skadade av det, liksom att man har fått en bild av Jesus som vi inte har. För att hade de haft den bilden som vi har, så hade de ju liksom hängt med till kyrkan direkt. Men ibland liksom när det är, när firen kommer på liksom, man vill bara kötta på liksom, vi bara kör liksom, nu drar vi, nu räddar vi världen liksom. Ja, det är bara rabba shakatia, rabba shamde, och så bara slaktar vi det liksom.
Vi bara kör liksom. Vi bara, we'll nu... fight that darkness away liksom. Ja, vi ska fighta det liksom. Vi ska slå bort det. Vi ska liksom bara, kom igen liksom. Nu kör vi liksom. Nu kör vi Aragorn och Legolas och hela gänget. Nu bara slaktar vi orkarna liksom. Vi bara, nu drar vi och räddar världen liksom. Det är dags liksom. Nu kör vi det. Nu tar vi det här liksom. Nu flyger vi typ. Han har satt mig fri, han har gjort mig fri. Han är Jesus, han är kingen, han är bästa fri. I just want to tell you that I just feel so blessed. And it's why I sing in your praise, girl. Får jag gå tillbaka till min barndom? Bara kort. Ja. Liksom. Jag vet inte hur många gånger det hände, men jag minns en gång väldigt tydligt där jag bara kände en sån extrem längtan efter någonting. Ett sug. Jag bara öppnade skafferiet och tänkte bara, men det är säkert någon kaka, någon sån här Tom och Jerry-kex eller någonting. Men nej, direkt när jag såg de här sakerna så fattade jag direkt att nej, det är ingenting jag kan äta. Och jag kommer ihåg att jag pratade med pappa också. Och jag sa till pappa, pappa, det är någonting jag är sugen på, eller jag vet inte vad det är. Och så frågade jag bara, pappa, känner du också så ibland? Så sa han, ja, jag känner också så ibland. Och det var så jobbigt, för det var verkligen så här jättestarkt och jag kunde inte fylla det. För jag visste inte hur jag skulle fylla det. Nej, jag kommer inte från någon kristen familj alls. Och jag har ju inga kompisar som är kristna eller någonting sånt. Det har jag ju nu, men jag hade ingen när jag växte upp. Första gången när jag var 19 år fick jag höra om Jesus första gången i mitt liv. Oskar är uppvuxen i en kristen familj och han har gått på en kristen skola. Och han har ju det där med sig sedan han var liten. Men då hade Oskar en period av att han höll på med droger och han höll på att festa och han höll på, var nästan på väg att börja som sälja droger och sånt. Så han hade ju lämnat det där med tron helt och hållet när jag kom hit då. Alltså jag älskar den här församlingen. Ändå valde jag att lämna liksom allt det de stod för i stort sett. Så jag valde att liksom göra uppbrott med hela min släkts liksom arv, så att säga. I det kristna och i församlingen och allting. Och det var jättesvårt. Alltså jag kände att jag svek allt och alla jag kände typ. Ja, det här är alltså min kyrka. Jag och Nils är medlemmar här. Varje gudstjänst är vi nu i alla fall mellan 15 och 25 kanske. Och vi känner alla varandra, det är som familj liksom. Lovsången är typ vad jag tycker typ det bästa. Jesus, du är centrum. Typ så, enkelt, simpelt. Här borta har vi en filmkamera. Så varje söndag så sänder vi ut på YouTube. Jesus Christ, jag tänker på det. Jag är verkligen, man skulle kunna säga att jag är född på kyrkbänken. Mor och morfar är pastorer. Tro! Att han helar dig. Det är för lite av tro i våra församlingar idag. Jesus Christ. Jag tänker på det offer när du för mig. Det är en jättebra uppväxt, alltså, tror mig. Jag har varit så trygg i min uppväxt. Men på något vis så fanns det något, ja men ni vet, det jag inte får göra, det vill jag typ. Det är liksom... Om någon förbjuder någonting, om man är ung, så vill man göra det ännu mer. Som alkohol och fester och droger, alltså sex. Och när man då lägger mycket press på sig själv om att liksom vara en bra person, liksom en bra människa och inte lyckades med den,
Då tänkte jag att ja, men jag har ju redan gjort det här, så för att döva det dåliga samvetet så fortsatte jag göra de här sakerna. Och det blev en ond spiral liksom, som bara gick rakt ner för mig i mitt liv. Och till slut så blev det för mycket för mig att hantera. Så att istället för att liksom ge upp och liksom ge upp till Gud så att säga, och säga att nej, nu får du ta det här för jag klarar det inte längre. Så då valde jag att bli arg på Gud och springa så långt ifrån honom som möjligt helt enkelt. Dagarna och allting sånt bestod ju egentligen kring antingen konstant typ söka nästa kickfest eller nästa brud man skulle ligga med eller något sånt där. Eller lyssna på riktigt tung metal med fruktansvärda texter liksom, som handlar om att mörda folk och så värre än det liksom. Det är så fel att spela i kyrkan. Det är så fel. Men det där var ändå det du lyssnade på, du sov till det. Ja, absolut. Jag älskade det. Alltså utifrån vad jag förstod vad älska var. Men jag förstod inte det alls för jag var så djupt nere i skit. Utan att egentligen veta till 100% var det kom ifrån så började jag liksom få... Jag blev deprimerad och bara känna mig enormt ensam, att ingen förstod mig. Och jag beslutade mig mer eller mindre där också att jag någon dag tar livet av mig, för det klarar inte jag. Som 16-åring så var jag... galen kanske, eller explosiv på något sätt. Man sökte väl efter någon form av lycka, någon form av glädje i tillvaron. Så började jag bli lite så här deprimerad där i nian, ettan på gymnasiet. Jag började förstå liksom att aha, men det enda jag gör om dagarna det är att vakna, gå till skolan, komma hem, gå och lägga mig. Och... då blev det att vi började festa, sen blev det tråkigt efter ett tag. Vi började röka på, sen tog vi ecstasy, svamp, spice, syntetiskt kokain. Så mitt barnhus är 10 minuter gång ditåt, där jag växte upp. Här gick vi till exempel. Kunde sitta där borta. Polsk vodka, kommer jag ihåg. Det var alltid polsk vodka. För att vi köpte av ölbilen då. ÖB kallar det. Köpa av ölbilen. Vi kan ju vara där borta vid fortet. Och filma utåt. Om ni vill få med havet. Kul att se dig. Det är jag. Och jag sökte i all olika former av andlighet. Jag började söka i New Age-liknande religioner på YouTube. Jag började söka efter i buddhism, även lite hinduism. Och då fortsatte jag liksom med att röka på och ta droger och sånt. För jag tänkte liksom att det skulle hjälpa mig att uppleva de här andliga grejerna. Men jag blev bara ännu mer vilse. Ja, men vi gick in här för vi skulle röka på då. Så stod vi här. Så hade vi liksom meckat en spliff då, som det heter. Och då så tror jag att det var något speciellt med det här weedet. Att det låg lite andra saker i det också. Jag tog hur mycket som helst här på en hit liksom. Och det var här inne jag tog det så. Och sen gick vi ut. Det är lite sorgligt, tycker jag. Det var liksom inget hopp, inget fäste. Visste inte var jag var på väg någonstans. Liksom. Alla de här andliga teorierna och allt möjligt sånt här grejs så bara snurrar runt i en enda stor kaos. Och allting bara liksom... Så bara liksom bara... Och så bara... Pang! Så bara helt plötsligt så bara blir det helt svart för min blick och jag bara... försvinner ner i ett svart hål.
Och när jag dras ner i det här svarta hålet så är det som att jag bara känner en total tomhet och separation och fruktan. Som att jag bara skiljs från allting som är gott. Jag ser också människor eller själar som också dras ner i det här hålet. Och vi bara vet allihopa att det här kommer pågå i evigheters, evigheters, evigheter. Jag har ju aldrig trott på helvetet innan. Men jag fattade att detta är helvetet. Ja, men jag levde liksom ett destruktivt liv som egentligen bara byggde på all skuld och skam jag kände. För långt innerst inne så visste jag ändå liksom att men Gud är på riktigt och han älskar mig. Men han hatar ju de här sakerna. Så han måste ju hata mig ungefär. Så tänkte jag. Och jag tänkte att men det beror på att jag liksom är uppvuxen religiöst. Typ så här, fast jag inte säger uppvuxen religiöst. Jag är uppvuxen med föräldrar som älskar Jesus. Liksom. Det är inte religiöst skulle jag säga. En del som hör dig berätta nu kanske också kan tänka att det har för stor press att vara kristen i den församling du var i då. Det är ju det det blir. Blev det för stor press? Det var inte stor press i församlingen. Det var inte stor press i min familj. Det var inte det. Jag upplevde det som det. Mina föräldrar har liksom aldrig sagt att du borde göra det här, du borde göra det här. Men du upplevde en press ändå. Men det var inte det. När man är kristen, när man tror på Jesus och älskar honom, så förstår man att wow, jag kommer till himlen. Jag kommer liksom att få leva ett evigt liv med honom. Och om man har ett barn då som väljer bort det, det gör ont. Jag förstod ju det här liksom och förstod att om jag skulle säga till mina föräldrar att jag inte vill vara kristen, eller om jag skulle säga att jag tvivlar, eller om jag skulle säga allt det här, så skulle de bli ledsna och jag ville verkligen inte göra dem ledsna. Men de skulle aldrig sätta en press på mig, du måste eller någonting. För det skulle ändå aldrig funka. Ingen människa kan bli tvingad till att bli kristen. Ingen människa kan det. Utan det måste alltid vara den fria viljan som är det centrala i kristendomen. Alltså Jesu grejen, hela grejen alltså. Att du väljer. Så att mina föräldrar har verkligen haft så enormt mycket respekt och älskat dem så mycket. Genom hela alltet. För de har alltid stått på min sida, det har jag vetat. Men det har liksom inte varit nog. Och jag kan bara föreställa mig liksom hur det känns för en förälder att veta att amen, vi har gjort allt för vårt barn. Men det är inte nog, det räcker inte. Det räcker inte. Nu börjar jag få en massa såna tankar om att det här kan vinklas så fel. För det jag säger om att men jag hade för mycket press på mig själv i kyrkan när jag upplevde att andra la press och allt sånt där. Så det är ju klart att ingen vill vara i kyrkan. Alltså, men har man med vad sanningen är? Att Jesus är där i det. Och om man förstår det så mår man så mycket bättre. Alltså, det är det som är det viktiga. Ja, absolut, när jag växte upp. Jag menar, jag var en tonåring. Jag vet inte så mycket när man är tonåring. Fast man tror att man är störst, bäst och vackrast. Så gör man inte det. Men så kände jag mig ensam. För att just då så var det människor. Människor, inte Gud. Som kanske inte behandlade mig rätt. Eller kanske inte tänkte fullt ut när de umgicks med mig. Eller valde att inte umgås med mig och så vidare. Men det var också att i början kanske det var så, men sen i slutet så var det bara mina hjärnspöken som berättade det för mig. Jag trodde på dem. För jag vet i efterhand att människor brydde sig om mig. Att människor ville umgås med mig. Men jag valde att skjuta dem åt sidan för jag trodde de inte ville det. Det är det som är så farligt med att börja tro på lögner. Så efter den här upplevelsen blev jag jätteosäker på mig själv. För det kändes som att jag var vilsen. Och det kändes som att det här svarta hålet kunde komma när som helst. Jag kände liksom att om jag dör, tänk om jag hamnar i det här svarta hålet. Tänk om jag hamnar i det här helvetet. Liksom de här tankarna på att helvetet är på riktigt började verkligen komma till mig.
För att jag hade som ändå sett det. Och att jag blev så rädd också för det. Liksom, bara, hur vet jag att jag inte kommer hamna i helvetet? Så jag var nyss där. Anledningen till varför det blev Jesus, det var helt enkelt att jag bad för första gången i mitt liv. Och då fick jag en dröm, liksom, en uppenbarelse som fick jag se Jesus. Och det var, jag var i USA och så träffade jag en kompis där och hon berättade lite om Jesus. Och jag läste lite i Bibeln och sen så bad jag för första gången i mitt liv. Och då fick jag se Jesus. Fick uppleva Guds kraft. Vad bad du för? Jag bad, Gud hjälp mig tro på dig mer. Bad jag. Gud hjälp mig visa vem, om du finns. Vem är du? Är det du som är det jag letar efter? Liksom. Men är du hungrig, Emil? Tack. Det är lugnt. Låne! Hej, Låne! Det är mina kompisar. Hej, Låne! Hej. Hur mår du? Bra. Han har klippt sig som man känner inte igen. Ja, nej, precis. Jag har klippt mig av. Jag gillar faktiskt de två kompisarna här. Det är bra. Mina vänner. Ja, det är bra. Så... Det här är gött. Det här är Örkelunga-hänget, alltså deluxe. Mm. Nu är det fan på tiden att du gifter dig. Är det så? Ja. Ja, men Låne, du får skaffa fram någon tjej då. Det finns gott om fina tjejer i Helsingborg så vi får ut. Sätt oss på krogen och ta en öl. Ja, det är där de finns. Där finns de. Det vill jag se någon gång, så att du går in där och haffar lite. Sitter på krogen och haffar brudar. Kör lite så här fyra agnitslepejt där. Ja. Eller kan du åka till Göteborg? Ja, det kan vi. Det är ju det som är... Vad som kan verka som en slump, men det är bara Gud i det. Började jag umgås med människor som liksom träffades varje vecka och pratade med Gud, om Gud. Liksom. Det var så välkomnande och så mycket kärlek. Liksom. Och i den gruppen så kom jag också även Nils med. Så det fick bli som en fristad. Där och då så kände jag inte de här skuldkänslorna. Där och då så kände jag inte dåliga samvetet. Men då var jag ärlig med mig själv. Jag sa att jag tyckte det var bra att vara där, men jag var inte kristen. Och när jag var ärlig med mig själv och inför Gud och allting, när det inte fanns någon press från mig själv på mig själv, så valde jag istället att gå till Gud. För jag förstod att han var källan till allt som har gått i mitt liv. You can do it! Put your mind into it! Can I hear an amen? Hallelujah! Jesus. Come on, somebody! Oh. Yeah. Hörde bara, jag hörde lite praise, sen gick det ner. Nils kom in i precis rätt tid i mitt liv. Han har kommit hit och verkligen bara exploderat kärlek och ljus över hela Örkelunga. Och det är nog någonting som jag kanske inte hade gjort av mig själv om inte Nils hade varit här. Jag kanske hade vandrat iväg åt fel håll igen om jag inte hade haft Nils vänskap. För i början av min vandring med Gud så var det inte alltid så stabilt och säkert och klart. Liksom. Jag ser det precis mellan löven. Alltså. Men det du sa där,
Alltså, att få höra det. Det känns på något sätt som att, alltså, det känns så himla stort. Det känns så mäktigt. Alltså, en del i vårt hopp i vad vi gör här för andra människor. Det är ju liksom att få komma till himlen och få se liksom att alla de här människorna räddade du livet på liksom. Mm. För man kanske inte alltid ser det här på jorden, men där uppe så tror jag man kommer få se det och få sin belöning där. Och jag tror det kommer vara den största belöningen man kan få. Mm. Bättre än alla diamanter och all rikedom och all ära här på jorden. Och jag har själv blivit räddad, så det blir ju det. Ja. Yeah. Det bästa, vet du vad det är, Nils? Alltså, den här pinnen är den bästa pinnen jag har hittat i mitt liv. Det är det bästa. Det är så bra pistolpinne, man bara... Oskar. Mm. Vår förhoppning är ju att vi ska ha... Alltså det hade varit så... Det är klart inte det enda man tänker på, men... Tänk att få ha ett antal personer så... Som man har fått vara med under sin livstid att få rädda liksom. Jag hade inte bara roligt för mig själv. Jag tänkte inte bara på mig själv hela tiden. Utan jag tänkte på andra liksom. Då tror jag man kan somna in så att säga. Det där sista andetaget. Tror jag man kan somna in. Med ett leende på läpparna. Och det är det man vill. Åh, Jesus, bara välsigna den här platsen, välsigna Örkelljunga här. Bara välsigna den, Gud. Bara kom din kraft, Jesus. Bara fräls dig, gör i Jesu namn, Herre. Är du ledsen? Ja, vi har... Är du ledsen? Ja. Varför gråter du? Nej, men vi är ledsna. Vi kommer att sluta i skolan och alla ska flytta till gymnasiet. Ja. Ja. Men det betyder att ni tycker om varandra liksom. Eller hur? Mm. Men jag fattar. Ni kommer som splittras. Jag fattar. Det känns bara ont i hjärtat och kommer sakna dem i tider. Och det känns att efter typ 2 år när man skulle kolla tillbaka och kolla på alla bilder på Snapchat och sånt. Så jag ska bara ledsen. Jag kommer sakna allt. Jag fattar. Mm. I det här svarta hålet och jag såg de här människorna, så var det som att jag kunde se också eller förstå vad de hade gjort på jorden. Det var någon där som hade förlett massa folk i mörker på något sätt då. Och det får mig ibland att tänka på, men blir liksom lite rädd, för att tänk om jag förleder människor när jag delar mitt budskap med människor eller när jag berättar om de här sakerna med människor, att tänk om det är fel då. Tänk om jag leder folk fel. Sjunger ni sång till för honom och sin tron. Samtidigt så går jag tillbaka till de här mötena jag haft med Gud och jag tänker på all den kärlek som det har fött i mig och all den motivation till att göra gott och sen så tänker jag att så länge jag älskar människor, då kan jag inte hamna fel. Och det jag såg i den här mannen jag såg den kvällen, all den kärleken, tänker det kan inte vara fel.
Oh wow, you're worthy of it all. Tjo, bror. Tjo, bror. Vad händer, bror? Vill du se en cool sak som jag gjort med min bil? Nej, visa. Ska jag visa? Ja, gör det. Är du beredd då? Ja, jag är beredd. Är du säker? Ja. Okej, okay, kolla nu då. Är du säker 100%? Ja, jag kollar. Är du 100? Ser du vad det står? Nej, vad står det? Ser du inte vad det står? Yeah. Nästa. S. Yes. Yes, man. Jesus. Jesus, mannen. Jag tycker ändå det ser rätt tungt ut, alltså. Jesus. Fy fan, nice. Okej, kolla här. Kolla här, kolla här, kolla här. Alltså, jag är imponerad över dig, Nils. Kolla här, kolla här. Poppis också. Oh. Vill du veta en sak? Är det allvarligt? Ja. Jag har träffat en ganska så nice tjej. Nej! Grattis, Nils! Jag träffar henne nu i Tyskland. Hon är mega miljarder trippla duper kristen, alltså. Mycket bra. Bra tjej för dig då. Jag vet. Där har vi oss liksom. Det är här vi är. Ja, hon är så himla söt. Typ hur söt som helst, verkligen liksom. Alltså det är någonting heligt över det här, tycker jag. Och jag liksom frågar Gud, är det här verkligen kvinnan i mitt liv liksom? Är det här hon som jag ska gifta mig med liksom? Men när jag ser liksom på alla små detaljer där vi stämmer in, där vi går som handen i handsken. Hon vill leva sitt liv på ett visst sätt, typ och resa runt. Hon vill inte ha ett hem liksom. Hon vill bara vara på fri fot och bara gå dit Gud kallar oss. Jag tänker samma sak. Och så vidare och så vidare. Hur länge har du känt den här tjejen? Nu är vi ungefär 1,5 vecka bara. 1,5 vecka. Både hon och jag känner så här att vi vill vänta tills vi gifter oss innan vi kysser varandra första gången. Vi vill liksom hålla vår relation så fin och ren som det bara går. Alltså det låter väldigt ovanligt att vänta med kyssar så länge. Mm. Ja, alltså det är inget krav från Bibeln eller något sånt. Men det är mest att vi bara känner det i vårt hjärta att vi vill det. För att vi vill spara det. För att vi tycker det är en väldigt fin och helig grej. Sen en puss på huvudet eller kinden eller kramar och sånt. Det är vi fine med. Det gör vi liksom. Men just det här på munnen eller en kyss. Alltså en puss på munnen. Det gör vi inte just för att det är så här. Det blir så nära liksom. Ja, det känns verkligen som att Gud hintar liksom så här bara. Check in den här tjejen liksom. Men samtidigt så känner jag inte att det här är liksom, alltså det är verkligen Jesus som är nummer ett. Alltså även om det här är 10 av 10 liksom, så är Jesus han som är min största kärlek. Det är klart jag hoppas att han är kvar här liksom länge till. Åtminstone så länge jag är kvar här. men jag vet också att även om han liksom kanske åker någon annanstans eller så är det bästa. För jag vet att då kommer Gud skicka någon annan. Som jag kan liksom ta armkrok med liksom och gå med. Jag tror Gud får bestämma vad jag ska. Jag känner mig väldigt, väldigt kallad hit just nu. Och att vara kvar här. Men hur länge det är, det vet bara Gud.
Men nu är jag här. Sen hade jag ju älskat att få bygga upp livet här såklart. Men det skulle inte förvåna mig om jag skulle åka iväg på något år eller två till andra ställen. Även om Nils är min bästa vän nu liksom, så är det inte honom allt hänger på. Jag tror det är samma sak för Nils, det är inte mig allt hänger på heller. Utan vi går med Gud. Och det är därför vår vänskap är så stark. Det är motsägelsefullt, men så det fungerar. Just för att Gud kommer först så kan vår vänskap vara mycket starkare än liksom, om Gud inte hade kommit först. Så tror jag. Men det här med att du har hittat Jesus och liksom gå all in på det. Är inte det också ett kicksökande på något sätt? Alltså det är nog lite det faktiskt på ett sätt. På ett sätt är det nog det. Det är någonting som ligger i mig. Det ligger nedlagt i mig ända sedan jag var liten. Jag har alltid velat hoppa åka de värsta berg- och dalbanorna. Jag har alltid velat hoppa från de högsta på badhuset och liksom alltid vill att ta chansen att göra grejer. Men jag tänker att det är en gåva från Gud, att det är någonting som Gud har lagt ner i mig. Det här ger en helhet i mig och det ger en god eftersmak också. Det har ingen baksmälla, det har inga negativa konsekvenser. Och det är någonting som skänker en evig glädje och ett evigt hopp om evigheten också. Och liv efter döden. Tror du att andra kan uppleva att det blir för mycket, att det liksom går till överdrift ibland? Kanske är det. Och det är saker som jag tänker på själv också. Vad går gränsen mellan att vara för extrem eller att vara vad det Jesus vill att jag ska vara? För ibland är Jesus extrem. Så om jag gör grejer som Jesus vill och folk tycker jag är för extrem, det är fine med mig, för om det är från Gud så är det fine med mig. Alltså helt ärligt, då struntar jag i vad människor tycker om mig. För om det är från Gud så vill jag göra det oavsett vad folk tycker eller tänker om det eller inte, va. Och det är också en grej jag ber Gud liksom. Gud, jag vill att folk ska se dig Gud när de ser mig. Att han lyser så starkt genom mig. Det är mitt mål då. Kosta vad det kostar vill. Tack Jesus. Fully alive in your eyes. Tack Breathing Jesus. Breathing again in your smile. Tack Jesus. In my heart, it burns for you. Fader, vi älskar dig.